Glimt Sport från femdagarsgolfen presenteras i samarbete med Roums Maskin, Naviero, Alåsmeden, Karlstad Solskydd, Säkerhetsteknik, Värmlandstrafik, Golfstore, Billeruds Golfklubb, Bryngfjordens Golfklubb och femdagarsgolf. Känns det som att kärleken väntar. Det känns det som att kärleken väntar. Ja, Leif Jurefalk, ännu en femdagars till sin ända. Ja, den 24:e årgången är avverkad och allting verkar ha gått jättebra tycker jag. De flesta är positiva och så jag tycker jag är nöjd och belåten. Lite en del dagar som har tufft väder och en del som varit bättre, så det, de har ställts på prov där ute. Ja, men jag tycker i stora hela så har det varit jättebra här. Om vi jämför med förra året när vi hade 33 grader, vi fick åka ut med vatten på banan för folk inte skulle rasa ihop, va, så har vi haft det bra i år. Jag har ju varit på några banor här och det står fullt med husbilar och det lever rejält på klubbarna. Ja, det är ju viktigt att folk trivs. Det är framförallt gemytet tror jag som gör att folk kommer tillbaka år efter år. 24 år då, vad är milstolparna under de här åren? Ja, milstolparna, det var väl de första 10 åren, att vi överlevde de första 10 åren. Det var väl ingen som trodde när vi startade hela. Och sen så rasade det på, sen blev det 20 år och då var folk ännu mer förvånade över att den här tävlingen skulle fortleva. Och framförallt de på Svenska Golfförbundet i Stockholm, de undrar ju hur bär ni åt för att ni får folk att komma tillbaka år efter år. Och framförallt när vi lägger ut inbjudan redan i oktober, va? Och helt plötsligt så är det vissa klasser som är fulla när vi kommer till november. Så det är lite sensationellt, så där tror jag att vi har lyckats ganska bra. Det är många som tittar efter hur vi gör och försöker efter apa, men det är ingen som har lyckats. En förändring som jag vet du har sagt till mig tidigare här, det var när du införde en parklass också. Ja, det har varit en stor skillnad, det var 2009 det. Då var vi på väg ner alltså, då lutade det åt att det skulle... Ja, folk kom ju hit och hon och han i samma bil och hon skulle spela på B-klassen och han på A-klassen. Och de började fråga oss hur ska vi komma dit och ordnar ni transporter åt oss och så vidare. Och vi sa det här kan vi inte klara. Och då kom vi på en snilleblixt här. Ordnar vi en parklass då åker de i samma bil och åker till samma ställe och så kan de spela ihop. Och så finns det väl en hel del anekdoter. Jag vet att du nämnde för mig någon gång att du blev hackad. Hela sidan var hackad för ett tag och då var ju inte skydden så bra. Ja, det kommer jag inte ihåg faktiskt. Jag det har nog förträngt det. Annars då framtiden då? Vad säger de år 25? Jag törs inte säga. Vi får sätta oss ner här nu i sommar efter och kolla in. Det har varit en svettig sommar för både Suna och mig som jobbar med det här. Så att det är nog många stunder vi har sagt aldrig mer. Men att man vet aldrig när vi kommer till fram på höstkanten sen så kanske det här har gått bort. Och så, vi vet inte, vi ska titta till det här och göra en analys. Vi laddar de batterierna. Det ska vi försöka göra. Tackar. Tack. Glimt Sport från femdagarsgolfen presenteras i samarbete med Roums Maskin, Naviero, Alåsmeden, Karlstad Solskydd, Säkerhetsteknik, Värmlandstrafik, Golfstore, Billeruds Golfklubb, Bryngfjordens Golfklubb och femdagarsgolf.